Välkommen till en vandring i historiens fotspår. Den första övervakningscentralen fanns här i ett rum i järnvägsstationen. Så häng med så går vi in och tittar hur det såg ut då. För 10 år sedan så satt vi tillsammans med tågtrafikledningen. De satt här och vi satt där inne. Det var här det började för 10 år sedan. Christer Gustafsson och jag började 4 oktober och den 1 november 1991 så tog centralen i drift. I den här delen av rummet så satt Christer och jag. Det fanns 2 stycken såna här hyllor med, jag tror att det var 7 stycken PC som övervakade Ericsson-systemet som vi hade då. Vi hade 2 kontorsbord här och ett gammalt PCM-stativ där vi då hade kontakt med Optonätet och övervakade därifrån. Seth Larsson var chef på den tiden. Han började lite senare än mig och Christer. Han började i januari 92. Och han satt i den här delen av rummet. Och från början så hade vi en vägg här emellan. Men för att kunna utnyttja de här 30 kvadraterna så maximalt som möjligt så tog vi ner väggen och flyttade runt bokhyllorna lite grann. Men 30 kvadratmeter var det på den tiden. Bengt Berg, Jocke Eriksson, Henrik Olofsson och Arne Haraldsson jobbade vi mycket tillsammans med redan på den tiden. Det här är en kabel som förmodligen Arne Haraldsson har dragit ner i källan till Jocke och Bengt Berg. Kommer inte ihåg vad den används till, men den känns som att den var en viktig del av den här centralen. Vi satt här några år, men vi växte ut lokalerna ganska fort och då flyttade vi till Fältskärsgatan. Nu åker vi dit. Häng med. På hösten 1994 flyttade vi hit till Fältskären. Jag tror att det var den 10 oktober 1994 som Jan Brandborn invigde de här nya lokalerna. Välkomna in. Vi flyttade från 30 kvadratmeter till 300 kvadratmeter, vilket kändes som ett hav. När vi flyttade hit då så fick vi inte använda utrymmena bortom den här dörren. Det fick vi göra efter några år när vi växte och blev större. Här nere hade vi en liten kaffe- och fikahörna. Nu går vi och tittar på vilka som satt på vilka kontor. Här inne satt Hans Grälsson. Han blev den första driftchefen på Banverket Telenet. Han var ju tidigare chef då på regionkontoret för telesektionen. Och Hans fick det största kontorsrummet, nästan lika stort som den tidigare övervakningscentralen. Han hade sitt skrivbord här och här så hade vi ett konferensbord. Och jag vill minnas den första konferensen vi hade på Banverket Telenät, då satt vi här inne. Hela Banverket Telenät fick plats då runt det här konferensbordet. Här inne satt Christer och jag från början och sen när Christer slutade då 95 tror jag det var så flyttade Kent Åke in dit. Här satt Bengt Berg. Han hade som sin kontorsgranne Jocke Eriksson. Och här inne satt Henrik Olofsson och senare också Rolf Sundberg i samma rum. De delade rum i något år. Från början var inte övervakningscentralen bemannad dygnet runt.
Här på fältskären så låg det lite avsides och det var flera inbrottsförsök. Och en gång lyckades de faktiskt ta sig in här i lunchrummet. En morgon när vi kom så låg den här stenen på golvet här. Den hade kastats även på lampan. Jag tror att de hann med att ta någon PC. Men de kom inte in i själva övervakningsrummet som ligger där. Nu går vi in och tittar hur det såg ut på centralen på fältskärmen. Att flytta hit till de här lokalerna var ett jättelyft. Det enda vi tog med oss det var egentligen bokhyllorna. Vi ställde dem här där vi övervakade Ericssons utrustning. Sen köpte vi två rejäla bord som vi ställde här, höj- och sänkbara, och inte att tänka på borta på järnvägsstationen. Precis som Ericssons 565 megabit-system som vi trodde skulle hålla evighet, så trodde vi att de här lokalerna skulle räcka för oss i evighet. Men vi växte ut de här också. Och hösten 99 så flyttade vi till de nya lokalerna på Kyrkogatan. Det var med ett tungt hjärta som jag lämnade de här lokalerna nära järnvägen, nära spåren. Men vi har fina nya lokaler på Kyrkogatan som vi hänger med och tittar på dem. I oktober 99 så flyttade vi hit till Kyrkogatan 4 i moderna, fräscha lokaler. Och nu är ni välkomna att själva gå runt och titta. Tack ska ni ha.